Ja, jag har fått kommentarer ibland att man skulle vilja veta att jag filmar lite på mitt arbete. Så att, ja, det kan väl göra då. Det är ändå lite typ köksinspirerat ändå. Så att jag ska nu till en butik där man grillar kyckling. Så en ny stor ugn. Väldigt dyr. Så att, och där ska jag byta vad vi kallar för en IQT-nål. Det är en kärntemperaturnål. Det vill säga att det är en termometer som känner av temperaturer på det du tillagar. Och det här brukar du använda på kyckling så att du ska nå upp till ungefär 86 grader. Så nu har den här gått sönder. Den är ju ganska dyr också. Men jag tänkte väl visa lite snabbt då. Ungefär hur det ser ut när jag byter dem här då. Då har vi nålen här. Den har blivit skadad här. Nålen ser egentligen ut sådär då. Då har även en liten skada här. Då måste vi gå hela vägen in här bakom. Och sen in i elektronikutrymmet då. Vi börjar med att gå upp. Här jobbar då fläktarna för värmen. Och så ska vi gå bakom här då. Den mötte där. Nu ska vi loss den. Flärpen borttagen. Ser vi att den går in igenom där. Ska vi in i elektronikskåpet. Stänga av strömmen. Och skruvar botten. Bara ner på golvet i kvällen. Båten borttagen. Så här ser väl elektronikutrymmet ut. Här kokar vi vatten för att göra ånga. Kabeln som vi har vi bakom elementerna. Går här uppe. Så går den hela vägen ner. Hela vägen ner. Ända i till kretskortet då. Mutterna bakom, den ska vi ta bort så klipper vi kabeln. Då är den borta. Dit med min lilla mutterknackare. En ny nål här. Och en ny kopparpackning. Då tar vi det här datauttaget. Och så ska vi in med den till andra sidan. Då har vi den här inne. Och så drar vi igenom. Genom här på andra sidan. Jag har satt hit en svetstång här då, för att det ska fungera som mothåll. För vi måste ju skruva fast muttern på andra sidan. Skiftnyckel och ett skaft för att vi får bättre kraft att kunna vrida. Då går nya kabeln ner här genom kabelhärvan hela vägen. Filter. Den gamla kabeln. Ut med den. Här har vi nya. Ska vi dit med den. Så, då är den på plats. Då har vi spärrmuttern där också. Ska vi dra några varv så att vi spänner fast den här kabeln. Så att den inte kommer någonstans. Skedet tillbaka på plats. På med ström. Starta upp. Ugnen uppstartad. Inga felkoder. Ska ändå testköra. Ska vi testköra snabbrengöring. Bättre. Rengöringshas. Uppdatering mjukvara. Ja, nu har ni fått sett lite vad jag gör på mitt jobb. Nu har jag bytt en kärntemperaturnål som ni såg. Alltså det är väldigt svårt att filma och liksom reparera samtidigt och jobba med en hand.
Ni får vara nöjda med vad ni fick där då. Sen kan jag också tillägga att det är en ganska ny ugn det där. Så de brukar inte vara så där pass rena och fräscha. Ni kanske tyckte att det var skitigt så. Men det där var jätterent och fräscht mot vad det brukar se ut när vi kommer. Och sånt där. Men det är så är det. Sen gjorde en snabb rengöring där på slutet. Och detta... Den rengör, det är bara en liten rengöring och det är inte för att det rengör ugnen i sig, utan man testar så att all elektronik fungerar, att vi har vatten, att ånga kan produceras och att värmen och fläktar fungerar så att vi inte får några felkoder. Sen uppdaterar ju programvaran självklart så att vi får lite bättre funktioner. De är ju inte funnits så jättelänge de här ugnarna på marknaderna, så att här är uppdateringen utav programvaran, mjukvaran nödvändig för att vi ska bli av med lite buggar i systemet så att de blir stabilare. Så att ja, det är så det är. De håller väldigt bra annars de där nålarna egentligen, men blir de klämda eller liknande då går de sönder. De är väldigt, väldigt dyra. Vi snackar 1000 lappar. Men de är väldigt avancerade också. Den där lilla nålen, den har 6 stycken känselzoner som den känner av på då, och de är väldigt, väldigt exakta. Och sen är det ju en dator där som styr den där, så den märker om temperaturerna är konstiga och reglerar värme och fukt efter det. Och märker den annars att det är för mycket temperatur som skiljer sig på olika zoner, då kan vi få en felkod. Då får du något som inte stämmer. Så det är liksom inte en vanlig termometer heller. Den här reagerar även på alltså luftfuktigheten och värmen därifrån. Det är ju inte en vanlig termometer. Det här är väldigt, väldigt exakt. Så att jag hoppas att ni gillade lite av det här. Kanske kommer något mer klipp sen. Vad jag gör på mitt jobb. Så att gör gärna en tumme upp på det här. Så hoppas att vi syns snart igen. Hej då!